orkar inte mer. Vi testar att fuska lite. Ja, det är ont, men håll ut nu. Bradbury style. Oh shit! Tjena allesammans och välkomna till en ny video på Crash Brothers Gaming. Det här är väl typ en Crash-video, man kan säga det. För jag och Ludvig, vi har sett på YouTube innan att man har så här gummisnoddar mot en melon och sen kommer melonen sprängas. Så att vi har 300 gummisnoddar här. Det ser ut som pasta. Och sen så ska vi göra så här, kolla. Det där. Ska vi släppa? Ja, det där är ju bra. Dra. Släpp, baby. Vart du? Här, släpp. Yes! Hur långt det tar det liksom att få på över 300 gummisnoddar? Vi kör tre åt gången, för annars flög de upp i luften. Den kom. Du får ta i nu. Ta i. Hur långt det har gått nu? Jag tror 20 minuter. Gummisnoddarna räckte inte, så vi får köpa mer då. Ja. Pappa, kommer jag bli blöt över hela mig? Hur blöt blir man? Innan melonen så måste vi ha lite roligt. Oj, oj, oj. Snart kommer vi få tjäna på speedies. Vänta. Shit, båda läxer. Väldigt bra. Ja, det var asroligt. Jag ska köra en till. Nu ska vi testa att köra runt, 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 så ska vi se hur många, hur mycket vågor det blir. Nu är vi tillbaka här i min mormor och morfars hus och vi har köpt nya gummisnoddar. 300 nya. Det sitter 300 på den och sen har vi 300 här, så nu kör vi. Emma. Det här är det enda som är kvar av 300 band. Så här är det ungefär 600. Jag tror inte vi klarar det här. Vänta,
Okay. Hur kan inte den här gå sönder? Alla 600 är på den här rakabajsan. Och vi har lyckats hitta några sådana här. Och det här är lite så här starkare band, tror jag. Att jag orkar inte mer. Det här måste väl ändå tagit över en timme typ. Det har fått väldigt konstig form. Vad det här? Det är allt vi har. Okej, det funkade inte så bra och med gummisnoddarna. Så att vi testar att fuska lite. Så vi drar så här så att det spänns åt. Nu testar vi. Ludvig, ta i allt vad du har. Inom tre... Men nej, jag måste bara ta den här sist. Tre, två, ett. Nej, men skålen. Den kan vi inte ha, den måste bort. Ta i. Vad är det? Min hand, min hand. Ja, det är ont, men håll ut nu. Ja, ah, det är ont. Men ta i. Du tar i som en liten... Nej, nu lossnar det mycket, mycket. Nej, de här patetiska gummisnoddarna är inget bra. Så vi får lösa det på Crash Bandicoot style. Den blöder. Slå hårdare. Oh, shit! Ska det vara en melon? Ja, jävla. Kolla. Som ni ser så har hela sprängts. Och titta den här jävla bonden. Men hej då! Hej då! Hej då!